rijden dan daar? Discogon. Ja. Lite justering här. Hör du, här fanns det lite maskiner. Elskit, det får ju ta fram lite här. Nej, men det är... Det här är ju roligast. Ja, det. Vem var Labb och Lasse benen då? Betongen där då. Labben där. Och Labben där. Titta, det är många kändisar här idag. Mm. Och mera imorgon. Mera kommer det. Ikväll med kanske va? Ja. Hörru, vad kopplar du in för box där nere? Du kopplar in batteri. Batterier? Ja. Måste man ha en sån här jävla box till det där? Ja, det är inte det. Funkar väl? För säkerhet. Dubbla ackar. Ja. Och så en tändningsakt där då. Vad heter du? Där fram. Ja. Johnny. Johnny. Ja. Men det handsken kan väl inte sitta där va? Inte hela tiden. Okej. Okay. Bara vid start. Skulle du behöva ställa upp den här på någonting? Där är det klart va? Det är klart. Ja. Tusen tack. Jag ska se att den går ner i temperatur också. Ja. Nu är det formmässigt. Titta det här. Det har faktiskt funkat. Jaha, Lasse B. Ja. Eller Lasse Betong menar jag, förlåt. Betong är det ju då, men... Vad är det för prylar du har med dig nu då? Ja, det är ju lite FPV-prylar nu då. Mm. Och... Vad är det du har då? Här är... Här har vi en mottagare. Det är ju en vanlig standardmottagare och sen en videosplitter för att kunna få ut signalen i... Både glasögon och sen spara då. Mm. Så... Och sen ett flygplan har vi förstås. Flygplan har vi förstås också. Med en sändare och en liten kamera. Ja. Och... Så från videosplitten bara en. Ja, in i... En in i kameran där ja. Och nu är det ju de här gamla videokamerorna kunde man liksom spela in på också då. Mm. Så de funkar ju schysst så. Så det var väl en 500 på blocket eller något tror jag. För de är väl inget värda i övrigt. Nej men. För oss andra är de det. Ja jo visst. I det här lokala gubbhyllan i Hornlanda. Det är första gången jag sitter på Hornlanda. Hur känns det att sitta på gubbhyllan då? Ja, det går fint. Jag känner mig ung. Vad är det allmänna ämnet? Ja, nu vet jag. Nu kom vi av oss när du kom. När jag kom ni av er. Okej. Kan du gissa vad vi pratar om? Ja. Och Wesse, han sitter och tramsar som vanligt. Ja, alla telefoner jag aldrig. Kille.
Ja, det han lever i hela.